hej, vill du också betala lägre skatt? Då har du samma åsikt som oss i Halmstadpartiet. Mitt namn är John Andersén och du vet i 2022 då hade vi ett överskott i kommunen på 601 miljoner och i 2023 var det på 260-270 miljoner och i 2024 var det 237 miljoner. Vi ställde en fråga, kan vi sänka skattesatsen till 20,7 som kostar kommunen runt 55 miljoner kronor utan att påverka kärnvälfärden på något vis? Det var ju kalla handen nej. Så alla partierna vill ju ha samma skattesats. Det som är konstigt är att man på centralhåll jättegärna vill ha skattesänkningar, momssänkningar. Men när det gäller konkurrenskraften i Halmstad kommun med en lägre kommunskatt för alla invånare, då är det nej. Tänker vi det är mycket konstigt. Så anser du att vi ska ha en bättre arbetsmarknad? Vi ska ha mer konkurrenskraft och vi ska sänka skatt. Så har det kommit rätt. Det är Halmstadpartiet. Rösta lokalt. Sunt förnuft. Kan jag nästan säga. Här får det råd. Ha en fin dag.